Välkomna till Samtidigt, onsdagen den 22 september. Jag heter Erik Dahlin. Jag skulle vilja välkomna Linus Bylund från Sverigedemokraterna. Tackar, tackar för detta. Och Dick Eriksson från Samtiden. Tackar. Och ja, vi drar dagens ämnen. Moderaterna vill återkalla uppehållstillstånd för migranter som semestrar i hemlandet. Regeringens budget är framlagd. Sammanfattning av kyrkovalet. Granatattack mot lägenhet i Rotebro där barn sov. Claes Malmberg drev med förortsgangster. Vänstern upprörd. Men allra först, Dick, vad har du gjort senaste veckan? Ja, precis. Jo, nej, men det blev rätt mycket direktsändningar för mig förra veckan då när det var budget. Det var förra veckan, va? Eller, alltså nu är det jag som är... Ja då, förra veckan? I måndag var det budget för dig. Ja, ja, just det. Men vad fan var det förra veckan då? Det var ju massa saker som hände då också. Måndag får du säga det, för nu vi spelar in... Ja, just det. Precis. Nej, men det har varit medverkan på lite olika håll kring det här budget. Men vi kommer ju in på det sen också. Men det är märkligt hur svårt det är att hitta någonting att lyfta eftersom det duttas ut åt alla håll. Mm. Liksom att man ska prata om någonting som inte, ja, som är bara en grå massa. Mm. Det är jäkligt besvärligt. Mm. Ja, men här får du... Jag tror, det kan nog bero på att det är så fruktansvärt värdelösa programledare. Ja. Eller hur? Tror du inte det? Dick, du behöver en världsklassprogramledare. Jaha. Ja, här. Ja, okay. Alltså för att Dick hade svårt att prata om budgeten i andra sammanhang. Det var dåliga program. Exakt. De är puls. Ja, och motdebattörerna också då, att det finns ingenting att gå igång på heller, för att alla lämnar ganska mesiga kommentarer när underlaget är mesigt. Ja, men det gör inte Linus Bylund, för att här får du mothugg och... Mm. Alltså det jobbiga med Dicks, i det här fallet, medverkan och egentligen vem som än ska kommentera det här, det är ju att det här är ju regeringens budgetproposition som... Mm. Sen kommer ju partierna i efterhand. Mm. Vi har ju vår första presskonferens om det här ämnet först nästa vecka. Just det. Och sen har vi ytterligare en som är mer heltäckande. Nästa vecka kommer det vara Jimmy som håller i det. Det kommer vara lite så, ungefär som regeringen gör. Alltså de går ut och har lite godbitar och sådär. Och då blir det väldigt svårt att kommentera. För det är kanske lite enklare. Mm. Du kan ju... Jag går bara på regeringen. Ja, precis. Ja, bara på vad regeringen säger. Mm. Precis, men när företrädare för Sverigedemokraterna ska kommentera den här typen av saker. Alltså det kan vara i mitt arbete får jag hela tiden kontakt med journalister som vill ha kommentarer eller vi förväntas säga saker på Facebook eller sådär. Ja, svara med ett motbud. Ja, ja. Och det kan man ju göra. Men det går ju inte att göra förrän vi har så att säga, gått ut med vår budget. Mm. För då blir det jättefel i all planering och sådär för budgetgruppen och så. Mm. Så att det är knepigt att kommentera. Var det därför Oscar Sjöstedt inte hade en egen presskonferens? Ja, han kommer ju ha det. Ja, men han hade inte det nu när regeringen... Nej, för det hade ju, men det var ju småpartierna som hade det. Ja, mm. Ja, vi pratar mer budget sen. Ja. Så jag hade massa följdfrågor här, men ja, just det, sparar jag på. Linus, vad har du gjort? Nej, inte så mycket. Alltså jag har jobbat som vanligt. Väldigt mycket. Och det är ju roligt. Det är ju, jag tänkte på det idag faktiskt, att det är ju kul att man liksom hoppar ur sängen fast klockan är... Jag vaknar ju någon gång mellan 4 och 6 för att jag får ge hustru några timmar sömn på morgonkvisten. Och ibland har jag då morgonmöte med pojken på armen. Ibland går inte det för att han inte är på humör och då får vi lösa det. Men jag tänkte på det idag att det är så roligt att ha och liksom att det är valår. Eller valår är det inte, men det är åtminstone mindre ett år till valet. Och det är mycket som händer i partiet med utbildningshelger hit och dit och sådär. Alltså man märker att det är hela tiden upptakt inför vad som komma skall nästa år.
Och det är så roligt. Man tänker ju inte på det när man är mitt i det oftast. Att liksom, det här är jättekul. Men idag gjorde jag det av bara en slump. Det var väldigt kul att känna. För att ibland, man jobbar ju ofta väldigt mycket. Eller i mitt fall så jobbar jag väldigt mycket. Även helger och sådär. Och kvällar. Och det är, ja, du vet ju du det, hur det är. Och det har ju sina negativa konsekvenser. Som till exempel i måndags så kände jag så här, ska det inte vara helg snart? Ja. För att man är så inne i jobbet även på helgen. Men då måste man liksom lära sig att uppskatta att det är förbaskat kul också. För att vi gör ju det här allihopa för någonting bra. Och att få vara i min roll är ju ett jäkla privilegium. Särskilt i ett valår när man ska liksom dra ut riktlinjer för kampanjer och såna här saker. Det är fruktansvärt roligt. Men igår kväll så tittade jag på en film. Eller i söndags kväll ska jag säga. Tittade jag på filmen En runda till. Känner ni till den? Nu måste Erik ta det. Ja, det var mitt film. Jag glömde sätta på. Ja, nu ska vi se här. Shoot. Har inte du berättat för din fru att vi sänder? Jo, hon kanske... Jag messar henne. Nej, men En runda till. En dansk film som jag har sett en massa påannonser för. Och tittat på IMDb, att den har fått väldigt bra betyg och sådär. Jag fastnade för sammanfattningen och det var att det sägs att människan är född med 0,5 promille för lite i blodet. Och så ja, bygger den på det. Och jag måste säga att det var inte en dålig film, men den var inte riktigt så bra som jag hade föreställt mig grundat på betyg och den här sammanfattningen. Men det var en väldigt bra film. Gissa vem som hade huvudrollen i den danska filmen? Mads någonting. Mikkelsen, ja. Just det. Alltid Mats Mikkelsen. De har bara en huvudrollsskådespelare i Danmark, tyvärr. Men de gör ju förbaskat mycket bra filmer. Alltså, de ligger ju hästlängde före Sverige. Och det är roligt såklart för oss som grannland. Vi kan glädjas åt Danmarks framgångar i filmbranschen, men det är lite patetiskt att vi bara ska göra en massa konstiga diskbänksrealism. Och... Men det är kvoteringen, det är det ja. Som gör det. Det är viktigare vilket kön någon har en kompetens. Ja, och en massa andra saker, precis. Och det är viktigt att det finns ett politiskt korrekt budskap i filmen och sådär. Så då blir det skit. Jag har inte sett någon bra svensk film på länge i alla fall. Om jag har fel så får ni gärna rätta mig. Jag vet inte om det var ett filmtips för tittare och lyssnare, men En runda till, den är sevärd. Den var en annan film än vad jag hade trott att den var. Men den är sevärd, man blir ganska glad och lite ledsen. Och den är välgjord. Och gillar man Mats Mikkelsen så är den bra. Han har ju sin, väldigt färgstarka, sina färgstarka ansiktsuttryck och sådär. Mm. Jag förstår att de har honom som huvudrollsinnehavare, han är duktig. Bra, då var det min tur. Har du smsat färdigt? Ja, nu har jag smsat färdigt. Ja, men det är så här, hon befinner sig inte i Sverige för tillfället. Och jag hade på större ej, men om man ringer två gånger inom väldigt kort tid. Så jag tänkte du har en frukttelefon där. På vuxentelefoner så kan man lägga också in en lista. Det kanske man kan. Jo, men det kan man med här också. Mm. Men det gällde en möbelleverans, så att det var inte jätteviktigt. Nej. Den kanske jag tar på laget runt nästa vecka, om det kommer. I alla fall, vad jag har gjort, jag har lyssnat på en annan podd och som inte handlar om politik, utan om tennis. Jaha, ja. Inte badminton. Ja, nej, precis. Det är en podd som heter Linus på baslinjen. Jaha. Och han intervjuar högt och lågt, det är världsspelare. Förmodligen, och det är inte Linus Bylund. Nej, det vet jag väl. Jag vet inte, han spelar på Linus på linjen. Ja, precis. Det är ju inte roligt. Tecknade. Det sabbar, alltså bas före sabbar ju allting. Ja, men baslinjen är ju en linje i tennis. Jag förstår det. Ja. Det har varit inget roligt. Vet du vad, då tycker jag du ska kontakta honom. Jag ska göra det. Ja, gör det. I alla fall. Och han intervjuar världsspelare, han intervjuar folk som inte blev någonting men som har varit ganska bra. Och därför var du med? Nej, jag var inte det. Men jag var omnämnd. Jaså? Jag måste bara berätta det, för att jag hade ingen vidare karriär. Jag var okej i Stockholms sammanhang, sådär. Jag avslutade som nummer 16 i min ålder.
Men sen så spelade jag college tennis i en säsong. Och då var min coach, han var intervjuad där. Och du var inte omnämnd, det var din coach som var omnämnd. Nej, men coach, jaha, förlåt, så jag omnämnd. Han var med, min coach var med, han var intervjuad i programmet. Ja, du var inte omnämnd då? Eller? Jo. Du är omnämnd? Ja, för då frågade den här Linus då, han ställde frågan till Mattias Johansson. Hur många svenska spelare har du haft i laget under alla dessa år? Han har varit coach i mellan 20 och, mer än 20 år. Ja, jo, men ja. lagtränare då i så fall kan man säga. Svenskt ord. Mer än 20 år, men mindre än 25 tror jag. Något sånt. Och så hade men jag har haft 20 spelare genom alla år. Kan du nämna några? Och då nämnde han fyra, varav han nämnde mig som ett namn. Så att jag kände att det här är, jag trodde inte jag skulle uppnå höjden av min tenniskarriär så här på ålders höst. Det var kul. Ja, det var kul. Men ni som gillar tennis, ni borde verkligen lyssna på den podden och välja ut lite goda, man kan ju titta då vilka som är intervjuade i de olika avsnitten. Och sen så, just det, jag kan säga det, min rumskamrat där, Peter Skrysinski, han var lite bättre än jag, men han driver idag Racketspecialisten, som är en sån här webbshop för tennisprylar. Jaha. Är tennis en stor grej i dina kretsar? För att jag känner en person som överhuvudtaget bryr sig om tennis och som någon gång har spelat tennis i någon utsträckning. Okay. Och det är du. Och är det sant? Ja, jag känner ingen annan. Jimmy spelade när han var ung faktiskt. Jaha. Ja. Men det blev golf som tog över. Ja, det är också väldigt smal. Det finns någon golfpodd att lyssna på kanske. Ja, det är väl så, gynna en entreprenör och köp era tennisprylar på Racketspecialisten. Har du börjat med annonsen nu? Moderaterna vill återkalla uppehållstillstånd för migranter som semestrar i hemlandet. Vi får väl tillägga då, det här var en rubrik från Nyheter idag och man måste väl ändå lägga till att det handlar om asylmigranter, såklart. Mm. Det vore ju lite tufft om det var någon programmerare från Indien som åkte hem. Ja, just det. Tyvärr. Han har uppehållstillstånd på grund av arbete och så. Mm. Ja, nej, de hårdrar ju, och jag tror att det var någon annan tidning som också skrev det, för att vi kollade ju upp det, eller det är hon Malmö Stengard. Ja, talespersonen var ju det, att synnerliga skäl ska tas bort, så att säga. Alltså det är väldigt urvattnat, och det här är ju Moderaterna jätteduktiga på. Inte migrationspolitik, utan att få rubriker på ingenting. Mm. Men alltså det är klart att det finns en behjärtansvärd ansats här. Jo, det går ju åt rätt håll. Va? Vi kollade också upp det. Sverigedemokraterna har en partimotion i maj 2011. Det är alltså mer än 10 år sedan. Där det står att alla uppehållstillstånd som tilldelas nytillkomna utlänningar ska vara tillfälliga och möjliga att återkalla. Mm. Så det har ju liksom Sverigedemokraterna drivit i 10 år. Mm. Det blir också en liten paradoxal så här diskussionsgrund, därför att för att när Sverigedemokraterna pratar om uppehållstillstånd till som är utdelade på grund av asyl, så blir det ju ett litet moment 22, därför att när ett parti uttalar sig alltid som om, alltså vad skulle de göra om de hade makten? Alltså när vi pratar val och så. Mm. Och då kommer man ju till den slutsatsen att vänta nu här, om Sverigedemokraterna hade makten och vi har en nollvision för asylinvandring, då är ju de här frågorna ganska ointressanta. Ja, det finns ju folk som finns i landet sedan tidigare. Jo, fast om du ska skriva in i själva uppehållstillståndet att det kan återkallas när som helst, så ska nog det ske när det utdelas, så att säga. Sen får man, du menar så? Är du med på vad jag menar? Okay. Att om man är för att göra om en process, så är ju det någonting som sker när man förnyar dem. Och då blir det ju inte så många. Ska väl säga det, att man måste ju hela tiden bygga politiken på en längre framtidssikt. Och vi har ju sagt att som det ser ut i Sverige idag ska vi ha en nollvision för asyl och anhörig invandrare.
och får dem att återvända. Och det är ju teoretiskt möjligt, även om det inte är särskilt sannolikt, att vi har en annan situation om 20-30 år. Mm. Att vi vill ha till exempel kvotflyktingar, som vi ju har alltid har haft en väldigt, ett väldigt gott öga till det systemet. Eftersom det är människor som är utpekade som personligen skyddsbehövande. Ja, som hämtas från läger, så att de har bevisligen gjort uppoffringar för att lämna landet. Ja, inte säger att de är flyktingar bara för att utnyttja ekonomiska fördelar. Mm. Och sen är det ju så att hjälp i närområdet, till exempel i läger i grannlandet, det går ju inte att tillämpa på en person som är eftersökt av en regim som har spioner i läget med pistoler. Alltså, det är klart att det finns enskilda individer som inte kan få hjälp på plats därför att de kommer bli mördade då. Skitsamma. Det är ju skrivet för att få en liksom kontinuitet i det hela. Men som sagt, 10 år sedan drygt. Nu vill man väl inte ha kvotflyktingar heller, precis. För att det är fullt. Nu är det fullt och nu har vi egna problem att tampas med i ett antal decennier. Och så måste man få igång den frivilliga återvandringen. Och den handlar väl egentligen inte så mycket om det där med semesterresor, utan det har ju med villkoren i Sverige att göra. Ja. Som vi har varit inne på många gånger. Att det ska inte vara så lätt att leva på bidrag i Sverige. Men självklart så har man, alltså om man har varit i Sverige så pass kort tid att man inte har etablerat sig och blivit medborgare, då bör man ju såklart inte åka till det land som man säger sig ha flytt ifrån. Nej. Då har man ju sagt svart på vitt att jag är inte alls förföljd. I alla fall inte nu, för all den här lagstiftningen är väldigt vad ska man säga, förvirrande, för att från början var det här asylsystemet efter andra världskriget, det var ju till för just att kortvarigt ge asyl åt någon som var utsatt. Mm. Och sen var ju huvudtanken att man skulle återvända. Mm. Men sen har liksom den här godhetsknarkandet vuxit, så att nu är det så liksom att har man någon gång haft en konflikt i hemlandet, ja då ska man kunna stanna i Sverige för evigt. Så att säga. Ja, asylsystemet är ju uppbyggt ungefär som en självklarhet på till exempel på sjön. Alltså om man är ute med en båt och ser en människa på en livboj, då har man ju så att säga, nu vet jag inte om det är en lagstadgad, men en väldigt stark moralisk skyldighet naturligtvis att hjälpa den personen. Ja. Det betyder ju inte att den personen får en ägarandel i ens egen båt. Nej. Precis. Utan det är därför asylsystemet är uppbyggt precis så som du säger, att när efter andra världskriget så var bland annat den judiska diasporan, men även andra folkgrupper var ju utspridda. De hade ju flytt från Tyskland eller Polen eller var de hade flytt ifrån, så de befann sig inte alls där de hörde hemma från början. Och då bestämde man att man behöver bara säga asyl, och så har det landet skyldighet att beakta det och se till att du inte blir mördad av den som jagar dig, vilket är rimligt. Mm. Men som du säger, då är det är ju en räddningsaktion. Ja, inte en permanent lösning. Nej, en situation. Och det har ju till och med Migrationsverket själv skrivit i olika utlåtanden att alla de här undantagen som de här godhetsfokuserade personerna har lagt till, va, synliga skäl och allt möjligt annat, det har varit och skrivs som att det ska vara undantag. Men i praktiken har det alltid blivit huvudregel. För då använder ju alla advokater och ombud för de som söker asyl. Ja, men det står ju undantag här. Och så går alla in genom undantaget och då är det ju inga undantag längre. Och jag vet inte hur man ska göra där, för att det finns många sådana exempel nu när det gäller hur svensk juridik misshandlas genom att det är konstruerat för att lösa en viss situation. Men sen så anpassa sig de som vill komma runt de här regleringarna till den texten och agera på ett annat sätt. Och till exempel ta då den här vägen via ett undantag. Varför inte myndigheten eller vem det nu är måste ju säga stopp. Nu är det inte ett undantag längre. När det går över, säg 3% av totala antalet, ping, borde ställa någonstans. Nu är det inget undantag längre. Stopp. Nu måste vi ta en juridisk process om det här, för nu är det inget undantag längre. Nej. Då stämmer inte lagstiftningen, den efterlevs inte. Nej. Men det, så sker inte. Alltså det kan inte alltid vara synnerliga skäl. Nej, precis. Men det har blivit så. Det är, känner Migrationsverket själv. Men de kan ju inte göra någonting, för de är inte lagstiftare. Nej, lagstiftningen kan ju inte lämna för sådana här kryphål. Det är också besläktat med det här som sossarna har hållit på med nu, att höja maxstraffen. Ja, just det. För det är också så här, väljarna bara, Socialdemokraterna höjer så här 52 olika straff. Mm. Så tittar man närmare på, de har höjt maxstraffet. Det döms nästan aldrig ut. Mm.
Det döms ut på mitten av skalan någonstans. Och neråt. Ja. Nedre delen. Och då, är det, då har man ju liksom inte gjort någonting, någon skillnad alls. Nej. Ja, det var ett sidospår. Precis. Jag vill bara ge en väldigt, väldigt varm och glittrande eloge till dig, Dick, för ditt nya begrepp här som jag kommer börja använda. Aha. Godhetsfokuserade personer. Ja. Du vill bara inte upprepa mig. Nej, men alltså det här godhetsknarkarna, det är så jäkla ja, det, ja, det är det. Gubb, kommentarsfältstrams. Så att jag tycker att det är godhetsfokuserade personer, det är jättebra. Tack för det, jag skriver till dig. Varsågod, varsågod. Mm. Ja, nej, men det som är... Vi har hamnat i något läge i Sverige där liksom normen är mottagande. Alltså, och liksom den här perioden vi har nu, det upplever liksom framförallt vänsteretablissemanget, men jag tror också gemene svensk, som ett undantag. Ja, det var ju så mycket det här under 2015. Mm. Ja. Vi måste komma igång med integrationen och sen när vi har löst det, då kan vi börja släppa på mer igen. Och jag, bara som ett exempel på det här, hur indoktrinerad hela journalistkåren är, så lyssnade jag på Dagens Story, Svenska Dagbladet, Dagens Story. Ja, det är så här 20 minuters kort genomgång av ett ämne då. Och då var Teresa Kürzler, hon är ju journalist där på Svenska Dagbladet, hon var inbjuden till att prata om det här. Och då fick hon frågan varför det såg ut som det gjorde i vissa länder, då Österrike till exempel, Danmark. Och då... Varför man inte då ville ta emot asylsökande. I de länderna. Ja, i de länderna. Mm. Och då tänkte jag att svaret måste ju vara typ att ja, men det är dåligt för landet. Mm. Det är jättedåligt för landet. Mm. Nej, då var svaret att ja, de gör det därför att de partier som styr vill få fler röster. Och sånt där. Alltså, för att deras väljare tycker det. På samma spår? Ja. Eller var du klar? Ja, men jag tycker det var... Ni förstår ju på det, men behöver vi utveckla mer för lyssnarna. Nej, men det är ju en patologisk politisk korrekthet som liksom sitter så djupt att man inte ens reflekterar över den. Ja. Men det är ju det här... Alltså, så fort man hör någon sån där grej som du benämner nu, då tänker jag på Hillary Clinton. Hon sa deplorable, det bedrövliga människorna som inte röstar rätt. Alltså den attityden ligger ju botten på hela journalistkålen, alla gamla partier, alla universitet, alla högre tjänstemän på myndigheten i Stockholm i alla fall. Så har de det, deplorable, de är bedrövliga de här människorna. Att inte tala om EU. Ja, just det, precis. Där vill man absolut inte att... Det är ju liksom grunden till egentligen den konflikt som har uppstått nu i modern tid. Det är ju just det att de som har makt, de föraktar folket. Ja, nej, men det är ungefär som så här, men varför har Sverige byggt så många reningsverk? Mm. Varför släpper vi inte bara ut skiten i Östersjön? För att folk ska få rösta. Ja, få röster med. Ja, det är för att de partierna som styr, det var för att deras väljare ville ha det så. Vill ha det. Ja, men det är väl ett diplomatiskt sätt att säga att österrikarna vill ha det så. Kanske ett diplomatiskt sätt att säga att... Att österrikarna är framåt och upplysta. Får jag bara, från vårt håll, hon menar inte det. En väldigt, väldigt närliggande diskussion. Såg ni 30 minuter med Morgan Johansson? Ja. Eller delar av det? Alltså, alla måste se det. Men man ska se det både med hånfulla ögon, för det är ju lite komik. Det är jätteroligt när han sitter och vrider på sig som en mask på en krok. Men se den också med kritiska ögon. För att här ser man ju hur SVT krumbuktar sig i en halvtimme för att slippa nämna Sverigedemokraterna. Tänkte du på det, Dick? Nej. Alltså, Anders Holmberg ställer Morgan Johansson mot väggen avseende att han nu har utåt i alla fall skruvat åt migrationslagstiftningen. Det har de inte gjort. Nej, den är lindrigare än den tillfälliga lagen. Ja. Men hur som helst, det är i alla fall tesen att nu, och han gör ju bort Morgan Johansson ganska ordentligt, att du sa ju så här. Mm. Och då säger han gång på gång så här, du har inte funderat på att be om ursäkt till Lars Leijonborg och Reinfeldt för att du har liksom
haft en, när de var uppenbarligen var framsynta då, visavi vad du sa då och vad du säger nu. Och om man ändå lyckas då Anders Holmberg hålla sig ifrån namnet Jimmy Åkesson eller ja, ja, Sverigedemokraterna. Just det. Mm. För att det blir lite patetiskt när man undviker det så uppenbart. Mm. För vilka är det som har sagt från början, långt långt innan det fanns någon kris i gemene mans ögon? Det är klart, det är ju en kris för ett land när det kommer in människor som begår grova våldsbrott, gruppvåldtäkter och annat redan på 90-talet. Mm. Om man på allvar tycker att det är värt det, då får man ju se sig om efter en bättre värdegrund, tycker jag. Men skitsamma. Det är slående hur Anders Holmberg försöker undvika hela tiden att referera till de som faktiskt högljuddast och mest konsekvent har varnat för utvecklingen. Ja, just det. Nej, jag tror att en anledning kan, om inte det är så att han inte vill ha Sverigedemokraterna ska nämnas, så är det ju det att Sverigedemokraterna kom in 2010 och jo. De här citaten var ju från 00-talet. Så att det kan vi var ju kända för Morgan Johansson långt innan. Jo. Men, jag menar bara att det blir lite... Det är nästan lite löjeväckande faktiskt. Att man när om han räknar dubbel, det kommer jag inte ihåg. Nej, sa han Reinfeldt? Inte vid något, Reinfeldt sa han flera gånger. Gjorde han det? Ja. Jag hade inte det fokus. Utan det var ju, för det viktiga var ju att sätta dit Morgan Johansson. Mm. Och det gjorde han bra, det får man säga. Precis, för att han kom in på det som vi har allierat över i Riks och andra sammanhang. Det är liksom att det som var rasism och främlingsfientligheten då är det inte nu när han föreslår det. Nej. Och det var ju det... Anders Holmberg ville få Morgan Johansson att erkänna att det var så. Mm. För han hävdar ju hela tiden att vi lägger ett nytt förslag nu. Mm. Det är liksom allt minne i gårdagen är borta. Det är lite som om ni har läst 1984. Mm. Alltså de har en de har ett som ett sopnedkast i en brännugn där de slänger alla papper när de är så att säga när den faktan inte längre är önskvärd. Nej, precis. Utan de ändrar historien genom att elda upp uppgifter om hur det har varit och så bestämmer de att nu är det så här. Mm. Och det är ju faktiskt lite samma sak. Ja. Det är så revolutionärer och kommunister och sådana är. De ska ju glömma historien. Den ska man inte, utan vi startar på noll. Mm. Och slänger liksom tusentals år av utveckling i mänsklighetens historia på skrothögen, så att säga. Och det är ju därför de då ofta landar i folkmord själva, kommunister och andra. Därför var det den roliga poängen, eller den underbara poängen, när Holmberg då pekar på, ja men säger det inte någonting om när du kallar det som var då så? Och nu gör det, ja, främlingsrätt. Och nu står liksom. Och då var han ju tvungen att säga, men jag har tänkt om. Ja. Men jag måste säga, jag brukar inte berömma sossar och särskilt inte Morgan Johansson, men givet, alltså det som gjorde att han gjorde bort sig så mycket var ju inte hans egen oförmåga i stunden. Han var jäkligt bra på att hantera det här, givet hur patetisk situation han var i. Oh, men han har ju haft uppdraget i 8 år och slingrat sig hela tiden. Ja, men jag menar, det finns nog människor som såg det där som inte tycker att han gjorde bort sig. Även om jag tror att 90% tycker att han gjorde det. Mm. Men man måste skilja på det där. Vad är anledningen till att han gör bort sig? Anledningen till att han gör bort sig är att han är socialdemokrat och måste stå för de beslut som han själv och andra socialdemokrater har tagit. Mm. Men givet, om man bortser från det, så hade han ju klarat den här ganska bra. Så jag blev lite imponerad. Han blev lite röd. Det var roligt att se. Han blev lite sådär. Ja, men som sagt, ett tips till alla lyssnare och tittare. Titta på 30 minuter med Morgan Johansson. Man behöver inte ens titta. Man kan titta lite ibland. Mm. Från förra veckan ska vi säga då nu. Ja, men det går nog att söka. Jag tror inte att det finns någon nyare med Morgan Johansson. Nej, inte med honom. Nej, men det finns ett nytt avsnitt om 30 minuter. Ja. Mm. En liten kort tagning på det. Jag tror att anledningen till att Anders Holmberg frågade om Lars Leijonborg istället för Jimmy Åkesson. Mm. Det var för att han trodde nog att det är en lägre hängande frukt. Det är lättare att få Morgan Johansson att be Lars Leijonborg ursäkt än Jimmy Åkesson. Ja, nej, precis. Men sen tror jag också Morgan Johansson tänker från sitt håll. Ja, men om jag ber Lars Leijonborg om ursäkt, vad kommer det här sluta med? Ja, just.
Ja, precis. Ja, visst. Så att jag tror det blir liksom väldigt krystat, men egentligen borde han ju vara ärlig och rak och be alla om ursäkt. Jag tror Anders Holmberg, jag har träffat honom några gånger och jag hyser viss respekt för honom, men jag tror han är feg. Jag tror att han stekte idén att dra upp Åkesson och Sverigedemokraterna, inte för att han själv är någon sorts sossedemagog, utan för att han helt enkelt, det var mindre friktion. Det skulle bli mindre problematiskt efteråt om man struntar i det. Ja, det är ju så maffiaverksamhet brukar fungera, att man ser till att människor, det kostar för mycket att säga jobbiga saker och då säger inte människor jobbiga. Ja, eller alltså jag börjar omvärdera Anders Holmberg, för att i princip första gången jag såg honom i något längre sammanhang, det var ju när han intervjuade Richard Jomshof. Mm. Mm. Och det var ju så här, men vad är det här för regim-tv? Liksom. Mm. Han bara pratar ungen i 20 minuter. Mm. Men det kanske låg någonting bakom det. Alltså, tänk dig själv, om du är anställd på SVT och inte vill avslöja att du kanske inte är sverigedemokrat, men du kanske inte har någonting emot dem. Det kanske, men det är bara, jättebra kanske fråga. Bara är konsekvensneutral journalist. Ja, konsekvensneutral. Och det är ju tecken också, positivt tecken, därför att det enda han har på Sverigedemokraterna då, i princip, det är att det är någon sekreterare som åkt ner till Ungern och tagit en öl. Mm. Mm. Och tyckte att, oj vad trevligt att vara här. Mm. Alltså, det är typ på den nivån. Ja, liksom. Visst, ja. Och det kör han 20 minuter med. Mm. Då har han ju ingenting att komma med. Eller så är det så att han inte vill trycka på de riktigt viktiga frågorna. Eller, jag vet inte. Det är, jag har inte liksom försökt ställa någon SDR mot väggen. Jag har inte grävt i det. Och jag har inte försökt ställa någon annan politiker heller mot väggen för den delen. Men jag tyckte han, av det jag såg, tyckte han gjorde väldigt bra med Borgen. Det var ihärdigt och enträget, absolut. Ja. Vi byter ämne. Jajamän. Regeringens budget är framlagd. En budget utan fokus på statens kärnuppgifter, skrev ingen mindre än Dick Eriksson i Samtiden. Just det. Men menar du verkligen att familjeveckan inte har med statens kärnuppgifter? Nej, det har den inte. Det är ett valfläsk från förra valet som nu ska infrias då, så att man ska vinna poäng på den två gånger. Mm. Och det är att ta hand om friska barn är inte en huvuduppgift nu, även om jag förstår ju poängen att nämna barn och så, det är svårt att kritisera det. Men jag undrar vad de har gjort för analys, för att de lägst hängande frukterna för Socialdemokraterna är ju inte människor med två arbetande föräldrar i ett hus. Nej, just det. Men det blir kanske därför man vill locka dem. Ja, kanske, men jag tror att det är svårt. Och de andra har ju så mycket bidrag. Ja, det är svårt att höja de bidragen, för de röstar redan på Sverige. Ja, just det, precis. Ja. Precis. Jag tror det. Det är ju precis som det här med, som Göran Persson körde med daghem, vad heter det? Maxtaxan. Mm, fast på den tiden hade inte Socialdemokraterna en betydande mängd bidragstagare som kärnväljare som de har nu. Men det maxtaxan gillar ju också de med högst inkomst, väl? Ja. Så att det är ett sorts valfläsk. Det var ju det som stack ut där. Nej, och alltså det är ju förfärande hur lite man satsar på polis och rättsväsende, till exempel 2,5 miljard utav de här 74 som man kunde sprätta ut. Utan allt möjligt på allt annat och enorma summor på klimat. Mm. Och det är livsfarligt när politiker sitter och säger att nu ska vi göra någonting här, vi ska stimulera teknikutveckling. Det låter så bra, men titta hur det gick med etanolen. Mm. Alltså när politiken puffade på och sänkte mängden med bensinstationer för att alla var tvungna att skulle ha etanoltank i backen. Ja, vad har den satsningen kostat koldioxidmässigt? Ja. Regnskogen i Brasilien för att göra etanol, för det har helt plötsligt blivit ekonomiskt gångbart. Va? Mm. Alltså, när politiken går in och ändrar villkoren i ekonomin så är det livsfarligt, för de vet inte ett skvatt om vad det där tar vägen sen. Va?
Och därför ska man inte vara inne i det skedet liksom och säga, ja, som Miljöpartiet och andra, säga att nu ska vi driva på utveckling. Däremot så kan ju politiken hjälpa till när det finns infrastruktur som har visat sig fungera och att det här är en sund relation. Då kan ju politiken se till att underlätta med skattelättnader och vad det nu kan vara för någonting. Men man ska ju liksom inte försöka säga, nej, nu ska vi i politiken hjälpa. Vindkraften egentligen. Därför att det har ju en teknik som man började satsa på långt innan så att säga, vetenskapen sa att nu är den här fulländad. Mm. Det kommer att finnas väldigt mycket mer effektiva vindkraftverk om bara ett decennium. Mm. Och då blir de här vindkraftverken som står där redan, de blir ju obsoleta. Eller man måste åtminstone byta som gör att verkningsgraden är sämre än vad den borde vara. Men ja, ju mer teknikspecifikt man subventionerar, desto farligare är det. Ja, precis. Och Michael Moore, den här gamla vänster, han kallar sig dokumentärfilmare eller vad han nu är, som var väldigt kritisk mot George W. Bush och Irakkriget. Han gjorde ju en film om just alternativ energi i USA och det var ju förfärligt. Det var skrot, alltså vindkraftsparker var skrot där man hade förstört skogen där det bara stod de här pelarna med bladen hade ramlat. Och man eldade bildäck. Just det, biomassa, det var då gummi i det, det vill säga bildäck. Och han hittade ju också solenergiparker som bara var skrot. Ja. Därför att det hade inte funkat efter att politiken hade givit investeringsstöd, tror jag det var framförallt de hade i olika delstater givit. Och då hade ju entreprenörer tagit emot de bidragen, byggt skiten utan tanke på om det var lönsam i drift framåt, så att säga. När det gäller solenergi, alltså, jag kommer tänka på det här om dagen. Det är mycket möjligt att det rent ekonomiskt är bra med solenergi. Det kan inte jag uttala mig om eftersom jag inte kan. Jag har sett beräkningar på det där. Jag pratade med en kompis som just nu ska sätta upp solpaneler på sitt hus. Därför att det är ekonomiskt försvarbart. På grund av bidrag. På grund av bidrag bland annat. Men också för att det ger en del till elnätet. Och då man får dra av och bla bla bla. Jag vet inte exakt hur det funkar. Men på 10 år, eller om det var på mindre än 10 år, så skulle han ha tillbaka sin investering. Och sen så har han liksom en bra. Och det förstår jag varför enskilda människor gör. Ja visst. Men för att den här solcellspanelerna ska vara en miljömässig vinst, så måste de hålla, hur länge gissar ni? 25 år. 30 år. Mm. De får inte bytas ut på 30 år. Precis, och förmodligen kommer de att göra det. Och då... Ja, då blir det koldioxidbelastning. Mm, just det. Det kostar ju naturligtvis väldigt mycket att tillverka sådana här saker, alltså koldioxidmässigt. Men då har ju de här tillverkarna förstått det, att det här break-even, eller vad ska man säga, brytjämnt. Brytpunkten. Brytpunkten för när det blir koldioxidmässigt, klimatmässigt försvarbart, är 30 år. Så vi säger att den håller i 30 år. Mm. Något annat kan jag inte se, för vem tror att någonting, vad det än är, som ska sitta på ett tak i Sverige. Exakt. I 30 år. Det kanske är i Spanien de har räknat ut det. Kanske, men det kommer bli en grej. Ja, det kommer bli en grej. Alltså, det kommer gå till. Även kommuner i Sverige satsar ju på solcellsparker. Mm. Och de ska ju också hålla 30 år för att inte vara miljöbelastning. Nej. Det kommer bli en jättegrej i framtiden när man inser att det här var det sämsta vi kunde göra för miljön. Och det är precis på grund av det du säger. Ja, precis. Nej, men Michael Moores film, och den stoppades ju. Den fick ju inte visas på några biografer i USA. Därför att den var då kritisk mot det här klimat- och miljöhysteriet. Helt plötsligt så var han inte lika... Nej, trots att han hade den här oerhört positiva bagaget då som vänsteraktivist, ja, så blev han stoppad. Jag vet inte, jag tror till och med att YouTube tog ner den från... Men den går att se på några ställen. Och det tycker jag folk ska göra, för den är... Det är en bra pandang till den vanliga debatten. Får jag bara säga att vi är lite utanför ämnet eftersom ämnet är regeringens budget. Just det, precis. Men det är ju det att de satsar så in i helsike på, och det ligger ju sedan tidigare budgetar. Det ligger enorma klimatbudgetar. Så att, elcyklar? Jag vet, nej, det tror jag inte. De har lärt sig av
tidigare misstag, ja, att de har inte specificerat exakt vad det är de ska använda pengarna till. Fick du någon facit på hur det har gått med plastpåseskatten förresten? Nej, just det har jag heller inte. Den var nog inte koldioxidmotiverad, tror jag. Nej, det vet jag. Men, ja, men man kan det var för att rädda valarna. De räknade ju som intäkt. Mm, ja, just det. Ja, just i budgeten. Just det. Eftersom det säljs så här många plastpåsar så kommer vi få in så här mycket mer pengar om vi höjer priset. Men jag har inte använt en plastpåse sedan dess. Jag vet inte hur det är mer. Nej, väldigt få. Ja. Väldigt få. Men man kan ju också mäta på ett annat sätt. Man kan ju kolla hur många delfiner som har plastpåsar i blåshålet. Ja, just det. Mm. Och har du lika många delfiner som har plastpåsar i blåshålet, ja, då är det ju helt värdelöst. Ja, i svenska vatten, för det svenska plastpåsarna når väl inte längre än... Jag tror inte de når någonstans faktiskt. Nej jag tror inte det gör det. Det var nästa allians. Nej, så att men jag tänkte den. Men på ett sätt är det ju bra, för det gör att om det blir en ny regering nästa år, då finns det ju väldigt mycket pengar att spara. Mm, ja, det gör det ju. Och det är som är buffrad i budgeten för det här. Ja, jo, men man kan... Sen ska vi komma ihåg att när man pratar om de här... klimatsatsningar vet jag faktiskt inte. Men när man pratar om såna här rent galna saker, alltså folk brukar sammanfatta det som liksom mänskonst och genusvetenskap. Mm. Tittar man på det närmare så är det inte, alltså även om man såklart ska skära ner allt galna liksom projekt som inte har med kärnverksamheten att göra och som bara sabbar, så är det inte jättemycket pengar. Nej, men det är ju det att de är utspridda på många sätt, så de är svåra att komma åt också. Nej, så att sammanfattningen var ju pyttipanna för min del, och Sveriges Radio kallar det mishmash. Så att det är nog ganska... Vi är överens med... Ja, med enighet av bedömare utifrån att det är ett väldigt duttande som Margareta Andersson ägnar sig åt med den här budgeten. Ja, nej, men det här... Om man ser socialdemokratin som ett tåg som rör sig framåt liksom, så och tillsammans med Sverige liksom, så de tappar godsvagnen liksom, det börjar brinna i någon passagerarvagn och så tåget går långsammare, men liksom längst där fram liksom, de tittar bara framåt liksom. Någon har väl tittat bak och liksom sett hur det ser ut, men det är framåt som gäller. Och det här förslaget med familjevecka, ja, men det hade varit fullt naturligt om man hade fortsatt från 70-80-talet. Verkligen. Och liksom, att folk ska få det bättre, folk ska få mer fritid, mer i plånboken och allt det där. De gör ju så därför att gemene väljare sitter inte och väger satsningar mot varandra på samma sätt som vi politiker gör, eller politiskt arbetande gör. Alltså, väljaren hör ju bara att nu kommer jag få en familjevecka här. Och exakt hur den finansieras, det är ju liksom, det är luddigt. Och det är liksom, så att det fungerar ju med de här valfläsksgrejerna. Och jag menar, hur många stockholmare som köpt en elcykel? Liksom? Vilket är totalt miljö... Nu kom du utanför ämnet. Nej, men jag menar på riktigt. En elcykel, vad har den, hur många bilresor ersätter en elcykel? Inga. Inte många. Den ersätter motion med vanlig cykel. Mm, precis. En annan bara slutpunkt på det här med budgeten, det är ju att det finns ju en skattesänkning här som påminner om jobbskatteavdraget, så att säga. Och det är ju lite lustigt när det är en socialdemokratisk regering som ju hårt kritiserade jobbskatteavdragen när alliansregeringen införde dem. Men nu föreslår de dem själv, och de behöver Vänsterpartiets stöd. Ändå föreslår de... Men det ska inte bara vara på den som jobbar. Även den som går på bidrag ska få den skattesänkningen. Så det är inte ett jobbskatteavdrag. Nej, det är ju inte det, utan det är ett generellt, men det är ändå en skattesänkning. Ja. Och det är ju också... Och det beror på Centerpartiet då. Alltså, om man tänker på demokrati, det gör det svårare för väljarna att förstå vad alternativen handlar om. För om man fortsätter på din... Man vet inte vilket spår Socialdemokraterna är på. Mm. Är det ett vänsterspår eller är det ett högerspår? Eller vart är de på väg? Liksom? Mm. När de som hela tiden har raljerat att nu sänker de skatten istället för att... Mm. Det är ju den absolut vanligaste retoriska poängen sossar har haft i 40 år. Och nu gör de det själv. Ja. Nej, men jag tycker att de har fel fokus, och det kunde ju ha varit då att man hade en viss relevans då under
1900-talet med olika reformer. Men när man slår liksom i taket på den här Lafferkurvan eller vad det heter, alltså där högre skatt bara blir negativ, mm. då blir det lite löjligt att liksom kabla ut då en massa kostsamma reformer. Mm. Den visionen man hade om ett samhälle, den visionen som Socialdemokraterna hade med ett samhälle på 1900-talet, den krackelerar ju nu. Mm. Jag skulle säga, du sa att det var utan fokus på statens kärnuppgifter. Mm. Jag skulle säga en visionslös budget. Totalt visionslös. Mm. Men också osmart, tycker jag. Ja, därför tycker att, du? Jo, men alltså om jag hade varit rådgivare till Socialdemokraterna och de skulle säga så här, hur ska vi göra nu? Hur ska vi göra med den här sista budgeten? För i vår är det ju en vårändringsbudget och det är liksom inte samma sak. Det är sista budgeten. Hur ska vi göra för att liksom dra över så att det här blocket och framförallt Socialdemokraterna får majoritet nästa val? Då skulle jag säga att det finns bara en enda sak ni kan göra. Och det är att satsa så mycket på polis och rättsväsende så att det blir en reell faktisk skillnad. Så att ni sommaren 2022 kan säga så här, kolla här, nu har vi krossat gängen. Nu har vi utvisat de här, nu har vi burat in de här och skjutningarna går ner kraftigt. Det hade kunnat vinna valet åt dem. Det här är ju en present till mig som sverigedemokrat, deras budget nu. Därför att det kommer inte att ske. Och jag kan ju tycka tyvärr, eftersom jag är svensk och bryr mig mer om Sverige än jag bryr mig om Sverigedemokraterna. Men det här är ju en present till det blågula blocket. Därför att de kommer inte lyckas med den fråga som ligger absolut högst på dagordningen. Som alla pratar om, som alla oroas om, och det är tryggheten kopplat till både vardagsbrottslighet men även gängbrottslighet. Det är korkat av dem. Mm. Ja, det återstår att se här nu, för Magdalena Andersson pratar inte så mycket om det, inte nu i alla fall. Det är ju det att man tidigare sagt att man måste lägga mer pengar i de här områdena för att på ett sätt minska otryggheten. Men där har vi ju, och det har vi tagit upp i podden också, liksom att som Rinkebyskolan får ju 170 000 per elev, medan andra skolor i Stockholm får 70 000 per elev. De får alltså redan mer än dubbelt så mycket som andra skolor. Ändå så hävdar man att det är pengar som löser. Och det visar ju att de har inte den ideologiska insikten om vad det är. För det här handlar ju inte om pengar, utan det handlar om, ja, du var inne på det, det är juridik. Det handlar om straffskalor, det handlar om krav ja, och att man måste skicka hem de som inte har här att göra. Va? Men idag sker inte det. Så även de som döms för grova brott och domstol döms till utvisning blir ju inte utvisade. Alltså, och det är precis som jag var inne på förr. Här är det en lagstiftning som liksom inte efterlevs. Och det har inte med ekonomi att göra, utan det har med vilja. Det finns ingen i ledningen för Sverige som vill upprätthålla den här typen av lagstiftning. Nej. Ja, precis. Nej, men alltså, man signalerar ju att det mesta är bra i Sverige. Vi har lite problem med kriminalitet och så, men då tillför vi mer pengar än någonsin till polisen. Men den här visionen, jag tänker energipolitiken till exempel, alltså ser man inte det att vi kommer gå samma väg som Tyskland, det vill säga att vi kommer bli beroende av Ryssland eller andra länder för import? Och den här visionen, alltså det hade varit väldigt skönt för mig som medborgare om en finansminister sagt att nu har det gått åt fel håll här under massa år, så att vi kommer faktiskt att stötta den inhemska energiproduktionen. Vi måste göra det här. Det är ett nationellt projekt för att vi som nation ska vara oberoende mot omvärlden, att vi inte ska sitta i knät på diktatorer, diktaturstater. Vi satsar 20 miljarder under en treårsperiod på att bygga upp kärnkraften till exempel, eller något annat, om du kommer på något annat. Liksom. Men den här visionen, det saknas. Det är liksom, det går, landet går bara längre och längre ner i ett skithål. Ja. Ja. Jo, men det är bra. Alltså, det är ganska talande, jag kom på det nu när du pratade, att man pratar och lägger mängder med miljarder på det som ska vara någon typ av klimatsatsning. Samtidigt går
Karlshamns oljekraftverk för fullt nu redan när det inte ännu är kallt. Därför att det inte finns energi, el, nere i södra Sverige. Alltså, verkligheten och socialdemokratin och miljöpartismen, det har inget samband. Nej. De lever helt borta någon annanstans. Ja. Och ser inte, ni eldar som... Men... Det här blir en intressant diskussion inför valet. Ja. Vi får se hur vintern blir. Mm. Jag såg väldigt mycket rönnbär häromdagen. Mm. Jag utgår från att det blir en kall vinter. Är det bondepraktiken? Ja, det finns en sån gammal. Och med de visdomsorden så byter vi ämne. Ja. Yes. Ja. Sammanfattning av kyrkovalet. Ja, det blev inte något halleluja moment i söndags. Nej, det är ju lite konstigt där med även då partier eller nomineringsgrupper som det heter som har vettiga åsikter, så är det ju lite mänskligt att man ställer upp som parti och säger att partierna ska inte ha inflytande. Utan hur tog du min sägning? men jag kan bara säga här, jag tittade på lite siffrorna lite grann och det är ju ändå en för alla partigrupper utom vänstern minskade då, även Sverigedemokraterna, men man är ju starka i Lund stift och i Växjö stift, alltså det där ju Sverigedemokraterna har ansvarsfulla poster i kommuner och så där. Och det tycker jag är ett positivt tecken. Därför att hade man skött sig dåligt så hade man ju tappat där. Mm. Nu var det istället Visby stift och Härnösand stift som låg under snittet. Mm. Och en positiv sak var att Stockholm låg ju nästan på snittet i landet. Mm. Och skulle det vara så i det riktiga valet, då skulle det ju vara en enorm ökning. Mm. Nej, men jag skulle säga det som Dick sa. Jag tänker att vi kommenterar det kortfattat. Ja. Men alltså alla riksdagspartier backade ju. Och det är ju det är rimligt, tycker jag. Jag tycker att det finns en konflikt mellan att ha en nomineringsgrupp som är ett parti. Jag ska inte föregå liksom partiets interna processer, men jag personligen, Linus Bylund, tycker inte att det är en rimlig ordning. Jag tycker att vår nomineringsgrupp får heta något annat. För att det är inte Jimmy Åkesson och det är inte partiledningen och det är inte det är människor som är engagerade i Svenska kyrkan, och det måste ju också synas mycket mer. Mm. Och den största. Och det är ett jättebra gäng, ska jag säga. De är eldsjälar. Mm. De vill verkligen det bästa för Svenska kyrkan. Men på ditt tema där, Dick, alltså att gå till val i kyrkovalet med ett partinamn, med budskapet att vi vill inte ha politik i kyrkan. Mm. Det är ju i sig en paradox. Eller det blir det för människor. Mm. För att den direkta kopplingen blir, varför vill Jim Åkesson styra över kyrkan? Mm. Även om det inte alls är så, såklart, eftersom han inte kandiderar. Men ja, ni fattar. Jag summerar det i TV4s morgonpanel förra fredagen med att vi får skylla på Gustav Vasa. Ja. Det var han som politiserade kyrkan. Ja, exakt. Och då är det svårt för politiken att dra sig ur. Man försökte ju med det här att skilja kyrkan från staten. Alltså, kyrkan var en statlig myndighet fram till år 2000. Mm. Men även efter den separationen så har liksom partierna hängt kvar som en del av politiken i kyrkan. Och för oss var ju kyrkovalet väldigt viktigt i början av partiets parlamentariska historia. Mm. Därför att vi tog mandat där och fick visa att vi kan också vara med och besluta om saker utan att det blir halabalo. Så att det har ju varit ett viktigt val. Men det är nog dags att de som är engagerade i kyrkan borde man inte skriva ihop liksom ett konservativt manifest och så tala om vad man vill med kyrkan i det? Liksom. Ja, det gör de nog. Ja, varför använder man då partibeteckningar? För jag har inte tänkt på det du sa, det, men att det blir ju så, partiledarna blir ju kopplade till det om man använder partinamn. Ja, Ja, nej, men jag tycker väl att man borde väl utöva sin konsumentmakt här. För att jag såg någonstans att kyrkan hade väl skatteintäkter på en 15 miljarder och sånt där. Men jag tror att det är många som sitter i min sits rent tankemässigt, att man gillar kyrkan, man gillar ju liksom traditionen.
Men man har ingen lust att sponsra en megafon för vänsterpolitik. Väldigt många som jag känner i min närhet som är sverigedemokrater, eller inte sverigedemokrater men liksom åt det hållet, har ju gått ur. Ja. De vill inte vara med och sponsra en organisation som är vänstervriden. Mm. Så det blir ju liksom... Ja. Nej, men, och det blir en negativ spiral, därför att ju fler konservativa som går ur, desto mer befäster vänstern makten. Ja. Så egentligen borde man göra något upprop, att man fyllde i ett formulär där man då liksom vad heter det? Nu kommer jag inte på ordet. Men man då, alltså, man säger att om inte det här händer med kyrkan, det vill säga att den blir totalt opolitiserad och sådär, så kommer jag att gå ur per det här datumet. Och när man liksom godkänner med BankID så är det redan klart. Liksom. Och då sitter någon insamlings... Någon sitter på den här... Det är lite som den här uppfinnaren i Lorry ibland. Men grejen är att de måste förstå att kyrka kan inte bara bestå av socialbidragstagare. De finner sig i den här socialdemokratiska miljöpartikretsen. De biskopar, de skiter i... När de blir hungriga, när de inte kan få lön så att de kan köpa mat och få gå till socialen. De har ju stora skogsmarker som de kan sälja, så att det är ingen, de kan nog härja sin livstid ut i alla fall. Mm. Ja, frågan är då inte om inte man börjar reagera från statligt håll. Expropriera allting. Ja, men jag tycker det. Ja. Det var kul att det är på den. Det. Nej, men det är svenskarnas, självklart. Svenskarnas skog, svenskarnas kyrkobyggnader. Ja. Det är inte Vänsterpartiet i Svenska kyrkan. Det är inte Socialdemokraterna och så vidare. Nej. Bra. Ja, bra. Nästa, okej. Granatattack mot lägenhet i Rotebro där barn sov. Dick, du här i samtidigt. Jag vill ha upp den, för det är en av de mest besökta artiklarna de sista dagarna. Och det är ju ett fruktansvärt... jag tycker det är en ny nivå. Mm. Alltså att spränga entréer för att skrämma någon som bor där är ju en sak. Men att först kasta, som det uppenbarligen har varit, först en sten för att krossa rutan in till ett vardagsrum och så sen kasta in en handgranat. För att handgranaten inte skulle studsa tillbaka då? Ja, precis. Att de inte skulle få den på sig själva om inte fönstret gick sönder, så att säga. Så att, och så där inne sov då en kvinna och två barn då. Och det var tydligen bara tur att den där handgranaten, när den kom in då, studsade iväg från där de låg och sov. Mm. Så hade, polisen säger ju det, att hade det enligt medieuppgifter då studsat en annan väg, så hade alla tre kunnat dött. Mm. Och vad jag förstår det nu på morgonen här, så är det inte... Så misstänker man att det var fel? Ja, och det är också en diskussion att när media säger att det var fel lägenhet som träffades. Ja, men är det rätt om rätt lägenhet träffades? Ja, nej, det är klart. Alltså, hade det varit så att det var två barn som sov i rätt lägenhet? Ja, då, precis. Men jag kan ändå se en moralisk skillnad. Eller, ja, det blir ännu värre naturligtvis. Jag menar det. Mm. Jag menar, är det en ensam maffiaboss som bor i den lägenheten som är avsedd för den här attacken? Mm. Och den istället hamnar hos en kvinna med två sovande barn, så hade jag nog önskat att de gjorde rätt ändå. Ja, just det, i den meningen det finns ett rätt. Liksom. Ja, men det är, oavsett så är det en så att det är ju en signal nu liksom, att vi alla, om vi bor på någorlunda nära markplan, kan räkna med att få en handgranat in i vardagsrummet eller sovrummet. Ja. Precis, man får se till att inte bo granne med någon som är någon måltalare. Och det är inte första gången det hänt, utan det var ju ganska stora nyheter i utlandet när det kastades in i handgranat, om det var Biskopsgården i Göteborg och en kille dog. Mm. Liksom att våldet i Sverige har en helt annan nivå än i andra europeiska länder. För att det har ju inte framkommit någon officiell... story, eller förlåt, något officiellt liksom ställningstagande kring varför den här handgranaten kastades över. Precis. Men icke desto mindre så skrev Joakim Söderström så här på Twitter, och Joakim Söderström, jag tror han är vd för säkerhetsbranschens organisation. Ja, just det.
Så han har varit ganska aktiv på Twitter på sistone och sponsrat sina egna inlägg och sådär. Så det är ju hedervärt att man vill ta ur egen ficka för att sprida budskap om hårdare tag. Och det är väl inte säkert att det är ur egen ficka om han är vd för säkerhetsbranschen. Men det är möjligt. Det är möjligt. Men han vill ju samtidigt att polisen ska få utökade befogenheter. Ja. Och det drabbar ju branschen. Så. Mm. Ja, skitsamma. Jag kan säga så här, polisen installerar inte film på dina fönster som gör att de blir krossäkra. Det gör säkerhetsbranschen. Ja, precis. Och då, exakt, det gör de. Men då skriver han så här, att inom citationstecken tejpa fönsterrutorna för att handgranater inte ska kunna kastas hela vägen in i den egna bostaden, alltså verklighet för en åklagare i Sverige 2021. För egen del hade jag turen att få riktiga laminerade fönsterrutor installerade av polisen i och för sig då. Mm. De gör ju det ibland i vissa undantag. Mm. Kanske betalar det, men de gör det inte. Men skit. Okay. Ja, när och varför hamnar vi här? Ja, då har han retweetat då en annan som har lagt ut. Och det här antyder ju att målet var en åklagare. Mm. Eller han anser, eller misstänker det. Ja, han antyder det här. Mm. Men det ska ju vara osagt. Mm. Men jag tycker att det här är, alltså, på tal om budget. Alltså, jag förstår att man kan inte, även om man öser 100 miljarder över polisen, men de kan inte anställa 10 000 människor över en natt, det går inte. Utan att sänka kunskaps- och inträdeskraven för polisutbildningen. Ja. Nej, men precis. Och det vill vi inte. Nej, men i vissa fall så man kan göra saker och ting med pengar. Till exempel fängelseplatser kostar pengar. Mm. Man hade kunnat höja sig att de som begår övergrepp i rättssak, precis, mot åklagare. Det är liksom inte ett halvår i fängelse. Vi pratar... Nej, alltså det måste vara... Det måste vara. Problemet är att det slår mot kärnan i demokratin. Ja, visst. Hota vittnen, hota människor som arbetar inom juridik. Det spelar ingen roll om det är en advokat eller om det är en domare eller en åklagare. Samtiden håller på och förbereder lite artiklar om hur straffrätten borde se ut. Mm. Och då är det just enorma straffskärpningar när det gäller våldsbrott. Mm. Så att man får bort de här personerna från gatan. Alltså det måste vara för även för kriminella så måste det vara ryggmärgsmässigt så att man begår man övergrepp i rätt sak. Som sagt, det spelar ingen roll i vilken nivå. Om man hotar ett vittne, då är man inlåst sen. Mm. Och inte bara några månader. Nej, utan årtionden. Ja, kanske livstid. Mm. Därför att det är det enda sättet att skydda rättsstaten. Eftersom det har gått så långt som det har gjort. Ja. Liksom, det här daltandet fungerar. Liksom. Och vi pratade ju om det vid något annat tillfälle. Att det finns ju någon sorts civilkurage hos de flesta människor. Eller någon sorts vilja till civilkurage. Mm. Men den måste backas upp av rättsväsendet. Ja, visst, precis. Om 1000 personer känner att vi har inte uppbackning om vi skvallrar på vår granne som uppenbarligen langar heroin. Mm. Det kommer inte hända någonting. Då kommer väldigt många, anledningen till att det är så 1000 personer, att det klart kan variera på individnivå. Man kan ha civilkurage på ett sätt som nästan är dumt. Mm. Alltså att utsätta sig själv för fara. Men de allra flesta kommer agera. Det kommer bli en repressiv trend eller en repressiv omständighet att rättsvårdande myndigheter, polis och annat inte finns där och backa upp. Mm. Och ju mer du känner att det är uppbackning, ju större chans det är att ditt skvaller får konsekvenser för den som du skvallrar på, desto större chans är att människor kommer att... Mm. Ja, och att det inte bara blir 3 månaders fängelse, för då får du ju igen det när den personen kommer ut. Exakt. Utan det måste vara årtionden som det handlar om. Och, och såklart utvisning om man inte är, om det överhuvudtaget är juridiskt möjligt. Mm, så ska man utvisas. Men det är väldigt, sitter väldigt svårt långt in eller vad säger man, i svensk debatt att konkretisera vad man menar. Utan det sägs hårdare tag, men vad betyder det? Och det är det jag tänkte i samtiden skulle kunna visa på. Vad hårdare tag betyder i praktiken i svensk lagstiftning. Det där beror ju väldigt mycket på att man inser ju att sekunden som man lägger... förslag på bordet som faktiskt skulle göra skillnad, då kopierar man Sverigedemokraterna. Ja. Alltså det blir ju konsekvensen eftersom vi har lagt förslag, kraftfulla förslag om
mot organiserad brottslighet och annan brottslighet i 10 år och man har röstat nej, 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 nej. Nej, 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 eftersom man är fortfarande på första steget, ja, att ta kursändringen. Ja. Och det, men det är kanske därför inte det har kommit konkreta förslag, ja, på straffskalor. Exakt. För det är ändå riksdagsledamöterna som bestämmer straffskalor. Därför tycker jag det är konstigt att det inte har varit en diskussion men om det. Men har ju höjt alla straff nu nästan. Ja, taket, ja. Ja. Men, för att, och det är dit jag tycker man borde föra debatten. Mm. Hur mycket ska de höjas? Mm. Inte om de ska eller inte ska, ja, som det är nu, utan hur mycket, mm, ska det upp? Ja, nej, men det, återigen, det här är ju, alltså, vi talar om att poliser är hjältar och sådär. Det är klart de är det, de som får möta buset på gatan om man ska säga så. Men jag tror att man kommer uppvärdera åklagarnas roll också. Mm. För att om det är så att du riskerar ditt liv för att bli åklagare, då är man ju inte annat än en, då offrar man ju sitt liv för Sverige. Mm. Mm. Riskerar. Ja, precis. Tack. och jag är väldigt rädd för att situationen kan landa i att hela rättsväsendet blir infiltrerat, ja, av klaner, ja, och kriminella gäng. Mm. För de kanske inte är så rädda. Nej, men jag kan bli åklagare. Mm. Och sen så åker det någon rivaliterande gängmedlem som står inför skranket. Och då sitter det åklagare, ja, där från det andra gänget. Ja. Jag tror inte att det blir riktigt så. Men med lojaliteten kanske. Ja, men grejen att vi har ju det redan på att när det gäller advokater så har ju advokater, ja, blivit avstängda just därför, mm, att de har varit en del av klaner. Mm. Ja, och det är så här. Återigen, men alltså Stefan Löfven, han är ju inte, alltså jag tror att han avgår nu, det är, han tycker det ska bli så väldigt skönt, för han får ju sina frågor, så, mm, men om du blev hotad till livet, mm, skulle du vittna då? Mm. Och han svarar ja. Ja, för jag har livvakter. Ja, precis. Och, ja, men det är så självklart. Men det är klart, det är ens plikt att vittna. Mm. Men han skulle inte göra det om man blev hotad. Och samma sak, han fick frågan så här. Ja, Tensta, skulle du kunna tänka dig bo här? Mm. Ja. Mm. Alltså, han hade väl någon liten bisats. Men alltså, det är ju... Folk måste förstå, eller politiker måste förstå att även en åklagare är också en människa, mm, som vill leva. Mm. Mm. Och blir man hotad till livet, då kanske inte så attraktivt att bli åklagare. Så att det här är... Om nu den här handgranaten, nu kommer lite grann från ämnet, mm, men om nu den här handgranaten var riktad mot, mm, en åklagare till exempel. Mm. Det spelar egentligen ingen roll eftersom det har förekommit ganska många sådana, ja, attacker. Det är, mm, oerhört allvarligt. Ja. Mm. Claes Malmberg drev med förortsgangsters Vänstern upprörd. Ja. Vill du dra en liten kort resumé? Men det är så... Otroligt att det hela tiden upprepar sig. Det är ju alltid så att slå mot borgerliga högern och slå från vänster. Det är alltid kul och roligt enligt svensk samhällsdebatt. För att, och om någon klagar då är de ju bara fåniga för att kultur och humor ska ju utmana och provocera. Men därför har jag alltid haft koll på hur mycket humor och skämt är det om islam i Sverige? Ingen. Nej. Hur mycket humor och så vidare är det just mot förort och så? Det är väldigt sällan. Men nu kom det i TV4s humorprogram Parlamentet förra veckan. Så var Claes Malmberg då, som är vänster, gjorde försökte rappa kring en barnvisa då, och inledningen var: i ett hus i ortens slut, liten gangster tittar ut. Och så fortsatte det. Och, jag kan inte förstå varför man blir upprörd. Ja, nej, men de är fruktansvärda. Alla de här influenserna då, jag känner inte till dem. Nathalie Ström, Bunpukde, ja, jag kan inte uttala det ens. Och ja, nej, jag vet inte. Kan vi höra några... Ja, hon säger då, gång på gång, det har alltid gjort narr av hur vi pratar, hur vi klär oss och hur vi ser ut. Men det har även gjort karriär, film, serie, böcker om vår kultur. Och inte minst våra tragedier. I 99% av fallen
så har de här profiterat på oss icke-vita förortsbor. Men nu måste jag sluta prata, klä dig och bete dig som en jävla clown, så kanske man slutar att göra narr, eller? Ja, men vänta nu lite grann. Jag kommer osökt att tänka på serien Solsidan. Ja, just det. Det är... Alltså snacka om att göra narr av sådana som mig. Nu blev jag riktigt förbannad. Ja, det är ju... Ja, så är det. Alltså, jag har varit hemma hos dig. Det är som hemma hos fadern, Mikael. De framställer mig som någon överklasssprätt. Ja. Som är... Eller så kanske man inte tar åt sig. Eller så kanske man tycker att man skrattar åt det. Man skrattar det också så här... och känner det igen sig själv lite grann. Mm. Men inte helt hållet. Kunde inte någon gangster skrattat åt det där också? Men hon blev ju sekundärkränkt. Mm. Ja, hon sa det. Men hon själv är inte gangster. Nej, du menar så. Nej, just det. Ja. Precis. Så att han driver med gangsters. Mm. Mm. Och hon blir kränkt för att hon tror att gangsters blir kränkta. Mm. Just. Eller så tror hon att, jag vet inte, men det är så här, och det var någon som skrev på Twitter att, men det här visar ju att, vad skrev han? Om man ska bli en del av Sverige, vilket man ska vara, alla vill ju att de här invandrarna ska integreras, då måste man också tåla att bli skämtad om. Annars är man ju inte en del av Sverige. Exakt. Så att om ingen skämtar om den här gruppen, så att det Claes Malmberg gör egentligen, det är att han ser dem här som en del av Sverige. Ja. Och då kan man skämta om dem, precis som man kan skämta om dig och mig. Alltså i 20 år har Jimmy Åkesson varit en ganska vanligt förekommande person att driva med i olika humorprogram. Mm. Det kan man tycka vad man vill, och man kan tycka att det är lite märkligt att man alltid ska slå neråt från humorsidan. Mm. Men som sverigedemokrat så har man ju bara garvat åt det där. Mm. En del grejer har ju varit roliga till och med. Men även de som inte har varit roliga, som har varit plumpa och dåliga, de har man bara ryckt på axlarna åt. Mm. För att man är inte dum i huvudet. Man förstår ju att om man blir skämtad med och reagerar som den här kvinnan gör, då har man gjort bort sig gravt. Särskilt då när adressen är gangsters. Ja, hon försvarar ju gangsters. Och då tänker jag så här, det är inte det hennes fel att hon är debil, om nu är det. Men det är många. Det är massa andra influenser, alltså, skådespelare och musiker. Vi lyfter det ju hånfullt här. Mm. Men jag har ju sett andra lyfta det, alltså icke-hånfullt. Att det är allvarligt att de blir upprörda. Ja. Och då tänker man så här, men vänta nu. Skulle inte vuxna människor i det här landet kunna bara ignorera? Alltså, om en gangster tar åt sig för att man skojar om gangsters, då kan väl vuxna människor bara ignorera det. För den har ju såklart ingen talan. Mm. Man har ju ingen talan om ens identitet är att man är kriminell. Mm. Eller hur? Då har man ju såklart diskvalificerat sig för all form av hänsyn. Jag förstår inte problemet. Nej, och man kränker ju enormt mycket människor genom sin brottslighet, så att säga. Ja, så att, såklart. Ja, men... och då blir skämtade om i liksom... Ja. Det är väldigt bra. Men det finns flera nivåer på det här. Det är nämligen så att Claes Malmberg har ju då, eftersom han är vänster, då, gjort en halv pudel och sagt att det var inte meningen att få folk att bli upprörda eller arga. Aj. Så det... Och det tycker jag är kul. Då har Peter Birgersson då, som är vad ska man kalla det, högerliberal på Ystad och Allehanda, skrivit att satiren dör med ursäkten. Ja. Vilket jag tycker är en mycket bra rubrik på en ledare. Han skriver, om komikern ber om ursäkt för sin satir, vad betyder den då? Ingenting. Mm. Det tycker jag är en väldigt bra effekt. För jag retar mig på de här som hela tiden ångrar sig efter att de har gjort ett skämt eller en drift med någonting. Så ska det alltid bli oss ursäkt, vilket jag aldrig har fattat. Liksom. Nej, särskilt inte. Alltså, i alla fall inte när man jobbar i den branschen. Nej, precis. För man behöver inte be om ursäkt för det. Jag tycker att Fredrik Andersson, det är för övrigt Sveriges absolut bästa komiker för närvarande och har varit under ganska lång tid. Han uttryckte det ganska bra. Jag ska säga, jag vet inte om det var apropå det här, eller det var inte apropå det här, för det var tidigare. Men han skrev på Twitter eller på Facebook, eller båda tror jag. Så skrev han att jag vill härmed låtsas be om ursäkt till alla som har låtsas blivit kränkta. Vilket är jättebra. Ja, det är en bra. För det är ju precis det handlar om. Det är ingen som blir kränkt. Vet de inte vad ordet kränkt betyder? Liksom? Nej, precis. Man blir inte kränkt av det. Nej. Man blir låtsaskränkt, eller sekundärkränkt. Men jag tänkte att du kommer nu TV4 då, det är ju det här cancelling, alltså att man ska... men där säger Johan Janrell, eller hur du nu sa, som är exekutiv producent för parlamentet. Han har då bemött reaktionen väldigt cool och sagt, ja, vi får kritik, men det är ju meningen. Mm.
Så att han har fattat vad humor är, och det är ju positivt att någon gör det på etablissemangssidan. Ja, nej, men jag vet inte om en del av kritiken kan ha att göra med att jag tror att han försökte härma den här Rinkeby-svenskan. Mm. Men det är också så här... Ja, men lär sig svenska då ordentligt. Ja, ja, alltså, jag tänker att Sverige kanske har varit lite för slappt där. Mm. Att man har lärt dem kanske svenska ord och SGI många. Och så, men man har inte jobbat så mycket med uttalet. Och då helt plötsligt... Ja, då har vi en kultur där man har en dialekt. Man hör inte att man kommer från Skåne eller Göteborg. Man hör att man kommer från Arabien. Ja. Nej, men det där är ju odlat i svensk etablissemang. De här människorna skäms ju inte för att de inte kan prata svenska. Mm. Utan de är ju stolta för att de inte kan prata svenska, vilket ju är helt galet. Mm. Som sagt, sluta klä er som clowner, prata som clowner och bete er som clowner, så kanske folk slutar behandla er som clowner. Mm. Så är det ju. Absolut. Då var detta onsdagsavsnitt till ända. Är det skönt, tycker du? Men jag hade nog kunnat prata på lite mer i vissa ämnen. Jag vet. Faktiskt. Ja. Jag vet. Ja. Jag tycker att det är skönt. Ja. Lyssnarna och tittarna tycker att det är skönt. Att nu är det över. Så nu har de två dygn att återhämta sig. Rickard Sorb. Precis. Sova ordentligt. Jag bläddrar fram här i mitt manus, för vi har redan lite manus för fredagen. Vi har inte allt, så kan vi inte bara berätta att det blir ett spännande avsnitt. Ja, som vanligt. Utan gäst, det vet vi. Ja, vi kommer inte. Vi ska spela in avsnitt om någon timme här. Och då, det är så mycket. Det är som surdeg. Att en gäst... Utan gäst. Ja, precis. Då orkar jag inte mer. Vi säger så här. Tack för att ni lyssnade. Ha en fortsatt trevlig dag. Vi hörs på fredag. Hörs på fredag. Hej.